Hej och välkommen till Din ekonomi, programmet som tar din ekonomi på allvar. I dessa tider med minusränta finns alternativ för den som vill ha ett räntesparande. Kreditcertifikat är en ganska okänd placering som kan ge en bättre avkastning än konton och räntefonder. När du investerar i kreditcertifikat är det ungefär som att du lånar ut pengar till flera bolag på en gång under en period på cirka 2-5 år. Nordiska bolag som kan ingå är till exempel Nokia, Stena och Stora Enso. Varje år får du sedan en ränteutbetalning, en så kallad kupong. Men om något av bolagen går i konkurs eller hamnar på obestånd så räknas det bolaget bort och utbetalningarna minskar. Kreditcertifikat ligger riskmässigt någonstans mitt mellan aktier och traditionella ränteplaceringar. Och det är någonstans däremellan som den förväntade avkastningen också kan tänkas ligga. De kreditcertifikat som ligger ute just nu brukar ha en årlig kupong eller en ränteutbetalning på ungefär 5% per år. Men den förväntansbilden ligger något lägre för att om man investerar i den här typen av bolag kan man förvänta sig ett antal kredithändelser. Så som konkurser eller betalningsinställelser, vilket drar ner den årliga avkastningen. Om det skulle inträffa lika många kredithändelser som det inträffat historiskt i den här typen av placeringar så skulle den årliga avkastningen vara någonstans runt 2,5% per år i den typen av placeringar. Sedan tillkommer förstås även avgifter för courtage och arrangörsarvode till banken. Och även kreditcertifikaten ger mindre utdelning idag än tidigare på grund av den låga räntan. På samma sätt som att jag tror att många hade tyckt att den ränta som Riksbanken har på minusränta hade varit något som folk hade skrattat åt om man hade sagt det bara för några år sedan. Så tror jag att många hade tyckt om man hade sett de nivåer som erbjuds i andra ränteplaceringar, till exempel kreditcertifikat, inte hade sett så attraktiva ut för några år sedan. Men nu befinner vi oss i en låg räntemiljö där den förväntade avkastningen på de flesta typer av produkter är ganska låg. Och tack vare den låga räntan har investeringssparkontot blivit ett fördelaktigt sätt att spara på. Vår reporter Nina König har gett sig ut i skidspåret för att förklara. Många vill ju ha ett aktivt liv efter pensionen. Och en lösning skulle kunna vara att spara pengar i ett investeringssparkonto nu när möjligheten att pensionsspara skattefritt är på väg att försvinna. Och investeringssparkontot är ovanligt lönsamt just nu. Eftersom kontot, som inte beskattas vid försäljning, schablonbeskattas varje år utifrån statslåneräntan som är extremt låg idag. Det är rekordlåg ränta just nu. Statslåneräntan som används för beräkning av skatten på ISK var ju 0,9% i slutet av 2014. Men det här är det många som inte känner till. Vi frågade några skidåkare i Stockholms innerstad vad de visste. Nej, jag vet inte ens vad det är för någonting om jag ska vara helt ärlig. Jag sköter min ekonomi ganska simpelt. Nej, ingen aning faktiskt. Jag vet inte ens vad det betyder. Ja, jag känner till det och jag har flyttat över mina fonder och aktier till ett investeringssparkonto. Investeringssparkontot är som en box där man kan spara pengar i fonder, aktier eller andra räntepapper. Om du till exempel sparar 100 000 kronor i ett investeringssparkonto och får en avkastning på 7% så gör du en vinst på 7 000 kronor men behöver bara betala 277 kronor i skatt. Om du däremot sparar direkt i fonder eller aktier blir skatten 30% och du måste betala 2 100 kronor. Men frågan är var gränsen går för att det inte längre ska vara lönsamt att spara ett investeringssparkonto. Om avkastningen är negativ är det ju inte lönsamt. Det är inte heller lönsamt om du har en avkastning som är lägre än statslåneräntan. Just nu är ju statslåneräntan jättelåg, men skulle den börja stiga så klart, då måste du också ha en högre avkastning på ditt sparande för att det ska vara lönsamt. Och skulle minusräntan bestå fram till den sista november i år, ja, då kan det till och med bli 0% i skatt. En av de större ekonominyheterna de senaste veckorna är förstås Riksbankens minusränta. Men hur påverkar det här din ekonomi? Med oss för att reda ut det här har vi Ylva Yngvesson, privatekonomisk rådgivare. Välkommen. Tack så mycket. Först om vi bara börjar, vad är minusränta? Betyder det här att jag kan få betala kanske för pengar på ett sparkonto? Minusräntan, ja, för det första så betyder det ju att man sänkte då från Riksbankens del. Det var ju att det låga ränteläget blev ännu lägre.
Och det betyder att bankerna får betala för att sätta in pengar i Riksbanken. Men vi sparare behöver ju inte förvänta oss att det ska bli minus på våra konton. Är det så att det är någon som skulle sänka så är det så att man vill inte ha den inlåningen helt enkelt, för vi skulle flytta våra pengar därifrån. Mm. Vi såg här på inslagen om alternativ som investerarsparkonto och kreditcertifikat. Är det här någonting som du rekommenderar? Investeringssparkontot är väldigt bra för aktiesparande, framförallt för den som är aktiv. Och som vi också hörde att skatten är väldigt låg just nu. Men det man ska observera är naturligtvis att det är skatt som tas ut varje år. Så för den som är passiv sparare och håller på väldigt länge och sparar i samma fond, då är det inte självklart att det här blir det bästa. För den här skatten tas ut både när i uppgång och nedgång. Mm. Men det är också ett bra sätt att spara på investeringssparkontot om man har högutdelande aktier. För det innebär att man kan ta ut utdelningen direkt efter utbetalning och ta ut det från investeringssparkontot, och då blir utdelningen skattefri. Just. För det är ju så att det fungerar så att skatten tas ut vid vissa tidpunkter som man beräknar underlaget ifrån. Ja, så man ska inte ha dem kvar över ett kvartalsskifte. Mm. Och kreditcertifikaten frågar också om. Ja. Och det här är ju, vi har ju hört talas om företagsobligationsfonder. Man kan säga att det här är en likartad del, men det är högre risk då, eftersom det är bara ett fåtal bolag som är med i en sån här paket utav då, skuldebrev som företag ger ut och som man kan låna ut till företagen på. Om jag nu är en mellanaktiv, ganska aktiv sparare som vill spara på några års sikt, vad finns det för alternativ ytterligare att ta till? Ja, om man tittar på en lite mellanlång sparsikt så är det ju väldigt bra att förstå nu att den här låga räntan bland annat har då tryckt upp börskurserna rätt ordentligt. Så om man nu vill spara då för att få lite bättre avkastning just på räntesparandet, så är det naturligtvis viktigt att man gör en bra insättning med flera tillfällen, ett regelbundet sparande som man sprider inköpstillfällena helt enkelt. För det är ju så att det finns ju en risk att det kan falla börserna, och det kan ju vara så att man kanske till och med ska avvakta ett tag innan man går in med för stora belopp. Men då är det i alla fall aktier du rekommenderar? Ja, men då behöver man ha en ganska långsiktig horisont när man sparar. För det är det som man kan tänka sig då, att man sätter in ett kapital i en aktiefond till exempel, att man är ganska aktiv med att kanske gå ut efter ett visst tag. För det som är så lätt är ju att gå in i sparande, men att gå ur, det är ju det som är den stora svårigheten. Ja, det är det kluriga. Sätta upp ett mål för när du behöver gå ut. Och det kan ju vara så att man har ett sånt här sparande som man inte har något speciellt mål för. Att då ha det som en portfölj där man har en viss andel i aktier och en viss del i räntor. Så när man följer med här när börsen går upp, så har ju aktieandelen blivit för stor. Att man då faktiskt ser till att man drar ner. Och sen om det börsen sjunker, att man då har ju aktieandelen blivit för lite. Och då att man växlar upp. På så sätt kan man bli mer aktiv än att bara sitta still i båten. Plus att man inte lämnar aktiemarknaden. Mm. För det är jättesvårt att veta när toppar och bottnar är. Mm. Om jag nu är den här som bara vill sitta still i båten och jag vill inte engagera mig speciellt, hur ska jag göra, tycker du? Jag tycker att man väljer att spara, om det är på lång sikt i alla fall, att man sparar i en aktiefond, kanske en aktivt förvaltad som har gjort bra ifrån sig, eller en indexfond. Och sen så låter man helt enkelt det här ligga. Men då behöver man inte spara i investeringssparkonto, utan kan man ha en vanlig fond. Och sedan att man faktiskt växlar över när man tycker att man har fått en tillräckligt hög avkastning. Det är det där, att när är jag tillräckligt nöjd, som man måste bestämma sig för. Just det. Ja. Tack så mycket för att du kom hit, Ylva. Tack så mycket. Och nu ska det handla om något mer smakfullt, nämligen om vin. Vin är ju inte bara fredagsmys och lördagsmiddag. Det kan ju också vara en investering. Faktum är att de bästa vinerna har gått bättre än de bästa svenska aktierna. Men det gäller förstås som alltid att satsa på rätt häst. Långsiktigt sett har kvalitetsviner varit en bättre investering än aktier. En förenklad jämförelse visar att den som valde att investera i något av de mest eftertraktade toppvinerna 2001 istället för att lägga pengarna i något av de största företagen på den svenska börsen har tjänat nästan 80% mer. Men det har inte gått spikrakt uppåt. Det som gjorde att priserna drevs upp mot 2008 års nivå, det var väl en rejäl efterfrågan, men sen så kom ju finanskrisen och då ville väl alla bevaka sina tillgångar, och det gjorde också att priserna föll den gången då.
Bara några år senare, 2011, blev prisraset ännu värre. Efter att vinet blivit en statussymbol i Kina trissades priserna upp kraftigt under bara några månader. Och vinbubblan var ett faktum. Tyvärr var det väldigt så många så att priserna bara steg och steg. Och steg in och öppnade vinfonder utan egentligen förstå vinmarknaden. Det var mycket bedrägeri. Vinfonden Noble Cru i Luxemburg, som tidigare bedömts vara världens största vinfond, avnoterades i slutet av förra året efter att Financial Times avslöjat att vinerna i fonden var övervärderade med 40%. Alla fonder som köpte när bubblan, alldeles innan bubblan sprack, har stora problem. De är övervärderade viner. De sitter nu på viner som inte är värda hälften av vad de gett ut. Men trots allt är flera vinexperter överens om att marknaden ändå är relativt säker. Om man undviker vinfonderna och satsar på att köpa vin själv. Är det vettiga omständigheter och inte allt för stora katastrofer i världen, så kommer det nog de här kvalitetsområdena att vara prissäkra. Om man nu skulle vilja investera i vin, är det för sent nu eller? Nej, men det är ju aldrig för sent. Det kommer ju nya årgångar hela tiden och det är det som är charmen med det här. Fler inslag om vin och pengar hittar du på vår hemsida. Där finns också Plånbokspodden som dyker ner än djupare i ämnet. Och du som värmer huset med el kan glädjas åt att elpriset under vintern ser ut att hamna på under 30 öre kilowattimmen. Orsaken är en mild vinter och ett gott om vattenkraft där ute. Vinnare är förstås de som har haft rörligt elpris och siffrorna kommer från god el. Ideella föreningar ser ut att slippa moms. EU-kommissionen som tidigare hotat med att stämma Sverige lägger ner ärendet, skriver Finansdepartementet i ett pressmeddelande. Den globala konstförsäljningen slog rekord förra året. Sammanlagt såldes verk för över 130 miljarder kronor under olika auktioner. Det är en ökning med 26% enligt branschföretaget Artprice. Och på tal om konst, är det något du tycker är konstigt eller har frågor kring som handlar om just din ekonomi, tveka inte att höra av dig till oss på dinekonomi@efn.se. Och med det så säger vi hej då!